Högsbo är hemmet av anonymiteten. Det var det jag tänkte när jag såg alla de flerbostadshus. Och världens finaste kyrka mitt emellan. Hur hade man tänkt här? Jag tog andrahandskontraktet bara därför att jag hade ingen val. Vilken tur jag hade då. Att hamna precis där, det visste jag inte. Redan efter en vecka bara vändes min syn på stadsdelen helt. Framförallt är läget ju skitbra. I Slottsskogen är man hur fort som helst med alla dessa möjligheter. Om man gillar centrumen mest går det lika bra. Botaniska och Änggårdsbergens naturreservat ligger runt hörnet. Och om man gillar att motionera finns Rutholm bara en bit åt andra hållet. Och havet ligger bakom kullen. Det är bara att ta cykeln eller spårvagnen. Och Högsbo kyrkan är inte så full heller längre när man vet att den byggdes under temat Gud är oss en väldig borg. Och plötsligt är det en 60-tals översättning av en borg. Hur coolt som helst. Men det bästa, det är de människorna här. Ibland känner man sig ju typ hetsat, stressat eller instängt, utmattat. Tiden rasar och man kan inte göra någonting emot det. Nej, gör det bara. Vad är viktigt egentligen? Måste man vara med hela tiden? Det är bara att ta en paus. I Högsbo är över 100 pers med i en pool av föreningar som vill göra någonting rejält. Någonting man kan ta i. Det är folk som vill förändra. Genom att ta ansvar för kommande generationer, som lever hållbarhet, genom att uppföda bruksdjur och att odla själv. Stadsjord heter konceptet och sprids redan i Göteborg och andra delar av Sverige. Alla kan göra det. Egentligen behövs det bara en anonym gräsmatta. Och det finns det ju gott om. Det visar hur grymt och roligt det kan vara att kommunicera och att umgås med grannarna. Folk bryr sig plötsligt. Hjälper varandra. Och har det gött. Tillsammans. Och alla som vill får vara med. Come as you are. Att göra någonting verkligt, någonting som har värde, det känns fantastiskt faktiskt. Gå en steg åt sidan och det kommer att hända någonting oväntat. Högsbo är bäst.